Detta väder och 152 som sämst. Vi har lite byvind som kommer att vrida då i samband med åskan som kommer in. Kan bli upp till 40 byar. Malmö har klockan 9.30 till 40 någonting skulle komma då från Danmark. Detta sämre väder. De östra sektorerna istället ligger lite längre bort. Ska ni göra någonting i sektorn så ska ni göra på vägen mot sektorn. Och gör man det så är det inte konflikter med varandra. Och det är ytterst väsentligt då att vi håller landningstid så att säga. Vi landar som minbränsle. Lägg på 5% på det. Det är ju problem att genomföra start och landningar hemma. Alternativt att ni får göra instrumentutryck. Mitt förra flygplan är uppställda. Och sen löser vi också upp det på sättet att vi har då Christian Sise uppe i tornet. Betrakta det som en kupa som vi har uppe i tornet. Och den sista stridsledningen så att säga därifrån. Då. Och vi får inte vara främmande för att vi hamnar i den här situationen. Att vi drar igång det kommer inte längre än till banända. Och då kommer så fall Christian att göra det och då blir det intaxning igen. Vi stridsleder hela vägen. Planera för precis som Johan säger, utifrån det så kommer vi att styra de sista detaljerna om det behövs. Ha en god tur. Och hur dags var Det känns bra. Tycker det känns som man är väl förberedd för det här. Det har ju gått och väntat på ganska länge. Vad kommer att hända? Ja, vi kommer att
anpassa programmet nu efter hur vädret blir då. Och det ser väl ut just nu som att det kommer bli lite regnskurar och ja, mitt planerade pass med start och landning då med visuella referenser, det är väl tveksamt att nu går att genomföra då, utan det kommer nog bli någon slags instrument i flygning istället då. I värsta fall så ställer vi hela passet, men det passar vi på att det ska vi slippa. Examen, hur känns det? Det känns bra, vi har jobbat hårt för det här, så att, det är lite nervöst och sådär, men det känns som det ska. Det är lite dåligt väder och sådär, så att vi får se vad som händer. Men det är en kul och stor dag. Okej, lycka till. Tackar. Examensflygning idag, hur känner du dig inför det här? Ja, det känns lite nervöst. Nu har jag fått otur med värdet nu också, men det ska nog gå bra. Vad tänker du göra då? Vad sa du? Vad ska du göra? Vi ska köra AVA, avancerad flygning, det vill säga looping, tunnelroll, gungor och sådana manövrar. Och visa att vi klarar av det nu. Sen ska vi komma hem och få vingen. Det är det tänkt. Lycka till! Ja, tack! Där still. Sista examen på F10. Hur känns det? Ja, det är vemodigt. Att efter så kort tid som vi har varit här få flytta på oss redan nu för att ha en sista examen. Det hade jag inte förväntat mig att jag skulle behöva vara med om. Så det är vemodigt. Stänger du bakom? Ja. Stänger du bakom?
jämförelsevis här i de sydöstra delarna så är den mängden ringa med strålningsspår. Räkna med att i kärnorna, kilometer, annars i allmänhet 5-15 ligger sikten på. Och det som är på väg mellan 5 och 7 kortondelar räknar med att det är luftmassan. Så kan det ligga över 20, så gärna upp till 240-40, vi väger 1002. Alltid klockan 12 räknar med att man har brutit 450. Jag räknar med att det kan bli en enstaka åskan, men inte den jobbat som har varit här under dagen. Det finns önskemål om bavval 32 för draken, men övriga kan acceptera. Ja, vi tar det på frekvensen då vi taxar ut. Men när ni startar 32, sa ni? Ja, draken vill starta 32. Och menar du att tala om när vi ska börja med dagen? Ja, då ceremonin är klar inne i hangaren och det här med banval, det kan vi ta på taxifrekvensen. Hallå. Tack. Greetings. Så. Ja. Den har ju i så fall tidning upp på väst alltså. I och med att Och du och Martin överenskommer hur, om man ska stå nere i banan. Jag tänkte se. Jag kommer också att få den starka från landet. Och det är redan. Utan vi tar de spaces som blir och ingen stress i det. Är det nu någonting? Jag frågar. Om det är prisvärdena någon startar och visst det är så här. Och om man trycker på för de anhöriga så tror jag att då inställer vi, om vi inte kan genomföra flygningen, så inställer vi och inväntar nästa program. Inte, men vi kan ju ordna så att vi har en märkesradio ute på flygplatsen. Märkliga kanske gör det också. Jag kan ta med... Där har vi en ännu bättre koordinator. Att ingen signal där, du får också lämplig frekvens att avhandla det. Så slipper vi. Christian Sisa heter jag. Jag är major och jag jobbar på flygskolan idag. Och tillhör dessutom Team 60. Vi är ju nu mitt i sommaren 2002. Vi har precis haft examen här på flygskolan med våra elever. Och vi går in i en ny spännande framtid även för Team 60. Team 60 har ju av tradition alltid funnits där flygskolan finns. Och kommer förhoppningsvis så att göra även i framtiden. Det lilla problemet vi står inför nu är att flygskolan, vi vet ju inte riktigt var den hamnar och när den hamnar där den ska hamna. Som det ser ut så ska den ju till Linköping från och med då nästa år 2003. Och då ska Team 60 följa med. Vi har lite andra nyheter vi står inför också. Vi har ju chefsbyte. Det är jag själv som kommer att ta över teamet från och med nästa år. Och det blir en stor uppgift. P.O. Olsson som har varit chef nu under många år och varit med i teamet i nästan 20 år går i pension. Så att det blir nya tider. Vi hoppas kunna föra arvet vidare samtidigt som vi vill föra in lite nya moment och uppgifter för Team 60 också. Team 60 har av tradition stått för att visa yrkesskicklighet och även visa vår flygindustris skicklighet både utomlands och nationellt. Och vi har ju ofta funnits på flygdagar, de traditionella flygdagarna. Vi är ju också ett rekryteringsinstrument för att folk ska inse och få en försmak på Försvarsmaktens yrke i allmänhet och flygvapnet i synnerhet förstås. Så att vi satsar mer och mer på att synas i stora sammanhang där det finns mycket folk. Och framförallt vår målgrupp då som är ungdomar mellan 10 och 20 år. Och det jobbar vi en hel del på, att skräddarsy ett program som fungerar på allmänna platser och som då så att säga ska gå hem hos ungdomar. Och där är vi på god väg, det har vi redan börjat med. Samtidigt ska vi naturligtvis också kunna visa upp ett program som man kan visa exempelvis utomlands och som även fackmän och försvarsanställda, flygvapenanställda finner intressant. Det är också som sagt ett sätt att visa på hur duktiga vi är i Sverige. Och det är vi. Vi är duktiga på flygutbildning. Vi
är duktiga på. Flygvapnet har en väldigt fin historia och den ska vi försöka föra vidare. Så det vi står inför det är att rekrytera nytt folk och komma igång med ett nytt program på det nya stället där vi ska verka. Och det blir förhoppningsvis Linköping via ett år i Uppsala. Så att vi ser framtiden an och jag hoppas att allting ska gå bra för oss och att Team 60 kommer synas på himlen många år framöver. Vi har även fått nya medlemmar i år, eller en ny medlem i år som heter Magnus Lilja, kapten som har varit på F21 och varit här på flygskolan ett par år som flyger på plats 3. Det är min gamla plats. Jag själv flyger nu på plats 6. Men då nästa år så ska vi rekrytera 3-4 nya medlemmar. Det beror på om kaptenen Bengt Andersson fortsätter med oss, vilket jag hoppas naturligtvis nästa år. Men jag tror att intresset är stort för den verksamheten som vi sysslar med. Jag hoppas att vi får nya unga krafter in i teamet. Ja. Alla var välkomna hit. Ge vakt!
För att fira sitt 25-årsjubileum. Vi utgör idag de där gamla farbröderna som vi för 25 år sedan tyckte att det då samlade 25-årsgänget utgjorde i våra ögon. Men den där i första hand en mycket stor dag för er som ser flygtjänst ska nu få sitt flygförmärke på del 56 på sin rundgång. Det är att konstatera att ni nu har genomfört den grundläggande flygutbildningen på ett mycket, mycket bra sätt. Jag vet att flygutbildningen i dagsläget är att tvungna att göra ett antal engångskontroller utav räddningssystemet för flygplan F-60. Den här förseningen är accentuerat krav och som vi därmed ger upp till i allra högsta grad. Förseningen på alla områden av stora mått präglar oss och måste prägla oss. Jag är övertygad om att de förändringar som har startat i försvarsmakten är inte bara nödvändiga och däremot kommer inte råda någon som helst tvivel.
10.